Från Johannes evangeliet kapitel 15. Jag är den sanna vinstocken och min fader är vinodlaren. Varje gren i mig som inte bär frukt skär han bort, och varje gren som bär frukt ansar han, så att den bär mer frukt. Ni är redan ansade genom ordet som jag har förkunnat för er. Bli kvar i mig, så blir jag kvar i er. Liksom grenen inte kan bära frukt av sig själv om den inte sitter kvar på vinstocken, kan inte heller ni göra det om ni inte är kvar i mig. Jag är vinstocken, ni är grenarna. Om någon är kvar i mig och jag i honom bär han rik frukt. Utan mig kan ni ingenting göra. Den som inte är kvar i mig blir som grenarna som kastas bort och vissnar. De samlas ihop och läggs på elden och bränns upp. Om ni blir kvar i mig och mina ord blir kvar i er, så be om vad ni vill och ni ska få det. Min fader förhärligas när ni bär rik frukt och blir mina lärjungar. Liksom fadern har älskat mig, så har jag älskat er. Bli kvar i min kärlek. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad var du, Kristus. Varsågod och sitt. Jag så får vi en ny metafor, en ny liknelse av Jesus idag. Han gör ju oftast när han undervisar. Han använder en bild, en metafor, en liknelse för att vi ska förstå just där vi är. Vad det är som ska sägas, vad det är vi ska förstå. Och får vi ta del av den här liknelsen. Och just den här metaforen om ett träd, det är vanligt. Den var nog bekant för lyssnarna på Jesu tid. Vi hörde ju från den gammaltestamentliga texten, från Jesaja. Då är det ett tema där. Och i Saltarens första salm, då liknas människan vid ett träd, planterat vid vattenbäckar och som därför bär rik. Även profeten Jeremia talar om människan som ett träd. Och det är väl en tacksam bild för att vi lätt kan se när ett träd är friskt. Man kan se frukten på grenarna. Man kan se att någon har tagit hand om trädet. Och på samma sätt så kan man också se om ett träd inte mår bra. Om det har farit illa. Om det inte har fått rätt näring. Den omvårdnad som du behöver. Och så använder Jesus mer specifikt idag vinrankan i sin undervisning. Och Jesus talade ju till judar. Och de kände säkert igen den här bilden av vinrankan. För även den återfinns för att beskriva just Israels folk i Gamla testamentet. Israels folk efter liknades med vinrankan. Och lite speciellt med vinrankan är väl att den behöver mycket omvårdnad. Den behöver en väldigt ren och perfekt jord. Och den växer snabbt, vinrankan. Och därför behöver den ansas. Man ansar och tar bort de grenar som inte bär frukt för att de grenar som bär frukt ska ha energi och potens och kunna ge mycket druvor. Och därför är det ju en bra metafor för oss människor. Om vi är i rätt sammanhang, om vi får rätt näring, så kan vi växa snabbt. Om vi blir
väl omhändertagna, så har vi så mycket att ge. Och Jesus metafor, den gäller människan. Den gäller alla. Inte juden bara, inte Israels folk. Det är inte på grund av att man är jude som man hör till vinstocken. Nej, alla får vara del. Alla får tillhöra vinstocken. Och jag tycker därför att den här texten passar så väl ihop med episteltexten idag. Episteltexten från första Korintierbrevet 12, där Paulus använder en annan metafor för att tydliggöra hur Guds barn hör ihop. Han talar om oss människor som olika kroppsdelar i Kristus. Om hela kroppen var öga, vad blev det då av hörseln? Om allt var hörsel, vad blev det då av luktsinnet? Gud har gett varje enskild del just den plats i kroppen som han ville. Om allt sammans var en enda kroppsdel, vad blev det då av kroppen? Nu är det emellertid många delar, men en enda kropp. Ögat kan inte säga till handen, jag behöver det inte. Och inte heller huvudet till fötterna, jag behöver er inte. Tvärtom, också de delar av kroppen som verkar svagast är nödvändiga. Ja, jag som har umgåtts med de här texterna nu en liten tid. Jag tycker mig ha sett en uppgift framträda till oss. Som en hemläxa från Jesus. Till oss som lyssnar. Till oss grenar på vinstocken. Kroppsdelar i Kristi kropp. Ja, vad är det här för uppgift? Ja, innan jag svarar på min fråga ska jag först säga något viktigt. Och det är vad som inte är vår uppgift. Vad vi inte ska bli bättre på. Man säger så. Och det är att vi ska inte se oss omkring och tänka, ja, den där grenen, den har inte så mycket frukt. Den där kommer att ryka ganska snart, skulle jag tro. Och vi ska inte heller resonera, vad den där armen ser stark ut. Och jag är bara ett litet, ynkligt, värdelöst lillfinger. Nej, det är inte vår uppgift. Vi ska inte jämföra oss, vi ska inte döma varandra. Och inte heller döma oss själva. Vi ska inte vara varandras trädgårdsmästare, om ni förstår vad jag menar. Men det finns en röst i oss alla som säger det, att det är där vi behöver. Att ibland behöver vi klippa till varandra lite. Vi behöver klippa bort en kvist där och, som inte tycks passa in. Vi behöver ansa varandra. Eller så försöker vi ansa oss själva. När vi får för oss att vi inte duger som vi är. Problemet med det här, när vi gör det, är att även fast det kan se så klart och tydligt ut för oss, att den där grenen behöver klippas bort, eller den här grenen, jag behöver klippas bort. Problemet är att vi har inte den överblick som krävs. Vi har inte det rätta perspektivet för att kunna ansa varandra. Vi har alltid det rätta perspektivet för att kunna stötta varandra och hjälpa varandra. Att med helig ande se sig själv och se varandra. Men vi har inte perspektivet att veta hur vi ska, vad vi ska bli, vad det ska bli av oss. Tänk om vi då istället skulle lyssna till det Jesus säger. Att det är Fadern som är vinodlaren.
som en trädgårdsmästare. Det är bara Gud som har den här överblicken. Den helige Ande har kommit in i vår värld för att se vilka vi är och se hur vi är sammanlänkade. Anden ser vad sann etthet är. Om man säger så här att det är bara anden som kan se hela Kristi kropp, vilka vi är var och en i den enheten, vad vi ämnar det att bli. Och därför behöver vi också lämna ansandet till Gud. Till han som vet vad vi behöver för att växa till insikt om vilka vi verkligen är. Så vad är då vår uppgift? Vad är utmaningen? Ja, det är kanske flera. Men någonting som jag ser och någonting som Jesus poängterar så tydligt och som han kommer tillbaka till, det är att vi behöver bli kvar i honom. Att det är vår uppgift. Att där ska vårt fokus ligga. Att bli kvar i Jesus. Det är en fantastisk gåva till oss. Och varför är det så? Jo, för att Jesus är kvar i Gud. Jesus har aldrig lämnat sin verkliga essens. Det Jesus förstod och fortfarande förstod, att han är skapad av kärlek till kärlek. Att han är, att han visste, att han vet, att han är Guds älskade son. Därför är det så viktigt att vi blir kvar i honom. Och jag vill påstå att det är någonting enkelt. Att bli kvar i Jesus, det är enkelt. Det är en enkel process. Men jag säger inte att det är lätt. Det är inte lätt, men det är enkelt. Paulus sätter ord på vad som gör att det inte är lätt att bli kvar. Om örat säger, jag är inget öra, jag hör inte till kroppen, så hör det lika fullt till. Och det är sådana här tankar som gör det svårt att bli kvar i Jesus. När vi förnekar vårt ursprung, när vi förnekar andens gåvor i våra liv, när vi tror att vi inte hör till, då blir det svårt. Det är som att det finns ett motstånd direkt i oss att närma oss, att bli kvar. För vi är rädda att vi inte hör till, att vi inte får. Och det här är inte Guds tankar för oss. Det här är istället djävulens budskap. Och djävulen har ofta ett väldigt övertygande budskap. Att vi inte hör till, att vi inte är en del av vinstocken. Och det är ett helvete. Det är ett helvete att känna sig. Att man inte hör till. Då kastas vi in i det helvete som det innebär att tro på det. Att inte höra till. Det är som en ond spiral. Att vi inte skulle omfattas av Guds eviga nåd. Därför ska vi bli kvar i Jesus som vet att Gud har inte förkastat oss. Trots allt vi gjort, allt som har hänt, allt som vi varit med om och allt lidande som vi har orsakat oss själva och varandra, om vi blir kvar i honom och tar emot hans kärleksfulla lära, då får vi se mer och mer av sanningen. Sanningen att Gud vill att vi ska bära frukt. Det är det Gud har skapat oss till. Att bära frukt. Och jag tror att det är så här. Ju närmare vi kommer den insikten och den förståelsen. Den kan vi komma till många, många gånger i livet.
som man brukar säga, två steg framåt och ett tillbaka. Ibland är det kanske två steg tillbaka och ett framåt. Det är en resa, det är en process. Men ju närmare vi kommer, desto större dårskap blir djävulens budskap. Ju närmare vi kommer, ju mer vi är kvar, desto vansinnigare blir det här budskapet att vi inte skulle höra till. Det här budskapet att vi bara lever vårt korta liv med sjukdom och förlust och lidande innan vi till slut vissnar och skärs bort och går förlorade. Det är vansinne, det är dårskap. Och det är inte vad vinodlaren har skapat oss till. Men som jag ofta brukar komma till i mina predikningar, det är att valet är vårt. Det här enkla och många gånger svåra valet. Det är vårt. Vi behöver ta det. Och här kan vi hjälpa varandra. Här kan vi vara här för varandra. Och hjälpa oss som bröder och systrar i Kristus att komma ihåg. Att vi får höra till. Att vi faktiskt är där vi ska. Att bli kvar. Det är inte våra goda gärningar. Det är inte att vi aldrig misslyckas. Att vi aldrig går vilse. Det är att vi blir kvar i honom. Det är det som gör.